Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Advokat Uttersons bistra ansikte lystes aldrig upp av ett leende. Han var tillknäppt och besvärad när man talade med honom. Han var lång, mager, dammig, tråkig och ändå på något sätt sympatisk. Han var sträng mot sig själv, men han var tolerant mot andra. Nästan avundsjukt förvånades han över hur muntert och lättsinnigt folk begick sina synder, och om någon hade råkat i trångmål var han mer benägen för att hjälpa än att komma med förebråelser. Jag är anhängare av Kains irrläror, brukar han säga på sitt underliga vis. Jag låter min broder ge sig djävulen i våld som han själv behagar. Advokatens vänner utgjordes dels av hans egna släktingar, dels av människor i omgivningen som han hade känt länge. Hans tillgivenhet liknade murgröna. Den växte allt eftersom tiden gick och hade ingenting att göra med vännernas egenskaper. Antagligen gällde den här förklaringen också hans vänskap med den avlägsna släktingen Richard Enfield. Folk som mötte dem på deras söndagspromenader påstod att de aldrig sa ett enda ord till varann. Att de så sällsynt uttråkade ut och att de brukar hälsa en uppdykande bekant med tydlig lättnad. Och ändå såg bägge två fram mot de här promenaderna och räknade dem som veckans höjdpunkt. Det hände sig en gång att de två kom och gå ner för en liten bakgata i ett av Londons livligare kvarter. Även på söndagen, när alla butiker var stängda och gatan låg tämligen öde, skilde den sig färgglatt från det smutsgråa grannskapet med sina nymålade fönsterluckor och rulljalusier, sina blankputsade mässingsskyltar och sin allmänna prydlighet. Två hus från gathuset räknat avbröts raden av vackra fasader av en gårdsport, och där vände ett kusligt och dystert hus sin gavel mot gatan. Det var två våningar högt, sakna fönster. En dörr i bottenvåningen var enda ingången, och övervåningen var bara en avflagad smutsig mur. I allt visade huset tecken på långvarig och eländig vanvård. Dörren, som varken hade ringklocka eller portklapp, var sprucken och full av blåsor i målarfärgen. Mr. Enfield och advokaten gick på andra sidan av gatan, och när de kom mitt för dörren, då lyfte den förre sin promenadkäpp och pekade på dörren. Har du någonsin lagt märke till den där dörren? Frågade han. Och när advokaten sa att han hade det, fortsatte han: den kommer mig att tänka på en underlig historia. Jag var på väg hem vid tretiden en vintermorgon. Det var kolsvart, ja. Och man kunde bokstavligen inte se någonting annat än gatlyktor. Jag gick gata upp, gata ner utan att möta en människa, och till slut kom jag i den där sinnesstämningen när man börjar tycka att man hör fotsteg och längtar efter att få se en polis, och i detsamma får jag syn på två figurer. Den ena är en liten karl
som skyndar iväg åt ett håll. Den andra en liten flicka. Mm. I 8-årsåldern som kommer springande allt hon orkar från ett annat håll ner för en tvärgata. I hörnet stöter de förstås ihop. Och det var då det ohyggliga historien hände. Flickan far i gatan och Karn, han trampar helt lugnt på henne, kliver på henne och lämnar henne skrikande på trottoaren. Ja, det går inte att återge så att du får en föreställning om det, men det var fullständigt jävulskt att bevittna. Karn bar sig inte mänskligt åt. Han gick fram som en ångvält. Jag sprang naturligtvis efter honom, högg honom i kragen och släpade honom tillbaka till den skrikande flickan som redan hade lockat till sig en liten folksamling. Han gjorde inget motstånd, utan han gav mig en blick. Så ondskefull att jag blev alldeles kallsvettig. Människorna som kommit springande visade sig vara flickans egen familj. Och strax därpå kom även den doktor som hon hade blivit ivägskickad mitt i natten för att hämta. Doktorn tog sig en titt på flickan, påstod att det inte var någon större fara med henne. Hon hade mest blivit skrämd, sa han, ja. Och här tycker man ju att historien kunde sluta. Men nu måste jag nämna en egendomlig omständighet. Vid första anblicken av den där vidriga Karn som jag stod och höll i kragen hade jag känt en häftig motvilja. Och det var ju bara naturligt. Men det underliga var doktorns reaktion. Varje gång han såg på min fånge blev han illamående och kritvit i ansiktet och såg ut som om han ville flyga på Karn, slå ihjäl honom. Ja, eftersom vi inte kunde ge oss till att dräpa Karn gjorde vi ju det näst bästa. Vi talade om för honom att vi skulle göra en sån skandal av det här att hans namn blev ökänt över hela London. Hela tiden medan vi läste lusen av honom försökte vi hålla kvinnorna i sällskapet ifrån honom, för de var vilda som furier. Och jag har aldrig sett en sån samling hatfulla ansikten. Och där stod han, i mitten, lugn, hånleende, oberörd till yttre, som själve Satan. Om ni föredrar att slå mynt av den här olyckan, säger han, så är jag naturligtvis hjälplös. Och vilken gentleman vill inte undvika bråk? Säg en summa. 100 pund till med 100 pund i skadestånd till barnets föräldrar. Nästa steg var naturligtvis att få ut pengarna. Och vart tror du Karn för oss, om inte just till den där dörren? Han drog fram en nyckel, försvann in, kom strax tillbaka med 10 pund i guld och en check på återstoden, utställd på Couts bank. Och checken var påskriven med ett namn
som jag inte kan förmå mig att nämna, fast det är just det där namnet som är det intressanta i historien. Det var ett mycket välkänt namn, som man ofta ser i tryck. Penningsumman var ju kraftig, men namnteckningen borgade för mer än så. Bara den var äkta. Jag tog mig friheten att påpeka för den där gossen att alltihop verkade skumt och att en kar i verkliga livet inte promenerar in genom en källardörr klockan 4 på morgonen och kommer ut igen med en check på närmare 100 pund. Påskriven av en annan människa. Men han... alldeles lugn. Hånlog bara. Oroa er inte, för all del, sa han. Jag kan stanna i herrarnas sällskap tills banken öppnar och själv kvittera ut pengarna. Så vi gav oss iväg allihop, doktorn, flickans far och vår käre vän. Och jag, och tillbringade resten av natten på mitt kontor. Och på morgonen gav vi oss iväg till banken i samlad trupp. Jag lämnade själv fram checken och sa att jag hade alla skäl i världen att misstänka en förfalskning. Men inte alls. Checken var äkta. Aj då, sa advokat Uttersson. Nu jag märker att du reagerar på samma sätt som jag själv, sa Enfield. Ja, det är en ful historia. För den där kan. Ja, det var ett verkligt avskum som ingen borde ha att göra med. Och mannen som skrev ut checken är anständigheten själv. Det är en respekterad man som är känd för sina goda gärningar, vilket gör det hela än värre. Jag skulle förmoda att det rör sig om utpressning. En stackars hederlig karl som får betala dyrt för något snedsteg i ungdomen. Sen dess så kallar jag det där rucklet för utpressarhuset. Men det här förklarar ändå inte allt. Långt därifrån, slutade Enfield och föll i tankar. Han rycktes upp ur sina funderingar när Uttersson helt plötsligt frågade: och du vet inte om den som skrev under checken bor i huset? Ja, man skulle ju kunna tro det. Men jag råkar ha fått tag i hans adress. Han bor vid ett torg någonstans. Och du har aldrig hört dig för om det här huset med dörren, sa Uttersson. Nej, vet du vad, jag är ju rätt finkänslig i sådana här fall. En fråga ger en annan och snart är ett helt jordskred igång. Nej, ju mer jag anar ugglor i mossen, desto mindre frågar jag. Det är bra, det är en mycket sund princip, sa advokaten. Men däremot har jag gjort vissa studier av huset på egen hand, fortsatte Enfield. Och det verkar knappt vara ett boningshus. Det finns ingen annan dörr, ingen människa går ut eller in genom den, utom vid sällsynta tillfällen. Den där kan, alltså, som jag berättade om. Det finns 3 fönster i övervåningen som vetter ut mot bakgården, men inga där inunder. Fönstren är alltid stängda. Men de är rena. Sen finns det en skorsten som alltid ryker. Så någon måste bo där. Och ändå är det inte alldeles säkert. För husen ligger så sammangyttrade kring den där gården att det är svårt att säga var det ena börjar och det andra slutar. De promenerade vidare under tystnad. Tills Uttersson sa:
Enfield, det är en mycket sund princip, den där du har. Ja, jo, jag tror det. Men lika fullt, sa advokaten, så är det en sak som jag skulle vilja fråga dig om. Och det är vad den där karn hette. Han som trampade på barnet. Ja, sa Enfield. Jag kan ju inte se vad det skulle vara för fel att tala om det. Han hette Hyde. Aha, sa Utterson. Och hur såg han ut? Det är inte så lätt att beskriva honom. Det är något fel på honom. Någonting obehagligt. Någonting avskyvärt. Jag har aldrig träffat en människa som jag tyckt så illa om. Och ändå så kan jag knappt förklara varför. Han måste vara vanskapt på något vis. Han ger ett starkt intryck av deformitet. Fast man kan inte säga vad det är. Han har ett mycket säreget utseende. Och trots det kan jag inte beskriva några särskilda drag hos honom. Nej, faktiskt, jag klarar inte av det. Och det beror inte på att minnet sviker mig, för jag svär på att jag kan se honom framför mig just nu i detta ögonblick. Utterson gick tyst en stund, och det var alldeles tydligt att han övervägde om han skulle fråga mer eller inte. Du är säker på att han använde nyckel, undrar han till sist. Min käre vän, började Enfield, mycket förvånad. Jag vet, sa Utterson. Jag vet att det måste låta underligt, men faktum är att jag behöver inte fråga dig om namnet på den andra parten, för jag vet det redan. Du har kommit till rätt person med din historia, Rickard. Och om du skulle ha varit inkorrekt beträffande någon detalj, är det säkrast att du rättar till det nu. Jag tycker att du kunde ha förvarnat mig, sa Enfield en aning buttert. Men jag har varit nästan pedantiskt sanningsenlig. Karn hade en nyckel, och för övrigt så har han det fortfarande. Jag såg honom använda den för knappt en vecka sedan. Advokat Utterson suckade djupt, men sa ingenting. Hans unge släkting tog strax till orda igen. Ännu en läxa att man helst bör hålla tyst, sa han. Jag skäms för att jag har pratat bredvid mun, men kan vi inte lova varandra att aldrig tala mer om det här? Jo, hjärtans hjärna, sa advokaten. Det tar vi hand på, Rickard. Den kvällen kom advokat Utterson hem till sin ungkarlsbostad dyster till sinnes och satte sig till bords utan aptit. Den här kvällen tog han, så fort bordet var avdukat, ett ljus och gick in i sitt arbetsrum. Där öppnade han sitt kassaskåp, letade ur dess hemligaste fack fram ett dokument med påskriften Dr. Jekylls testamente och satte sig att granska dess innehåll. Testamentet föreskrev att i händelse av testators medicine doktorn, rättsläkaren, juris doktorn, medlemmen av The Royal Society, Henry Jekylls frånfälle, skulle all hans kvarlåtenskap överlåtas på hans vän och välgörare Edward Hyde. Det föreskrev också att i händelse av Dr. Jekylls försvinnande
eller oförklarliga frånvaro sagde Edward Hyde omedelbart skulle iklädas alla Henry Jekylls rättigheter och tillgångar utan andra skyldigheter än utbetalningen av några smärre summor till doktorns tjänare. Detta dokument hade på grund av sin utformning länge varit Uttersons stora bekymmer. Jag trodde det var galenskap, mumlade han medan han la tillbaka testamentet i kassaskåpet. Men nu börjar jag frukta något ännu värre. Med det blåste han ut ljuset, tog på sig överrocken och gav sig iväg till Cavendish Square, där hans vän, den berömde Dr. Lanyon, bodde. Om någon vet någonting om det här så är det Lanyon, tänkte han. Dr. Lanyons högtidlige bekänt visade honom direkt in i matsalen där doktorn satt ensam vid sitt vin. Doktorn var en vänlig, kärnfrisk och prydlig herre, rödbrus i ansiktet med yvigt i förtid vitnat hår, och han hade ett bullersamt och bestämt sätt. Vid åsynen av advokat Uttersson sprang han upp från sin stol, välkomna honom med öppna armar, och hans hjärtlighet kunde förefalla en aning teatralisk, men det var allt genom äkta känslor, för de bägge var gamla vänner som satte stort värde på varandras sällskap. Efter att ha kall pratat om lite av varje ledde Uttersson in konversationen på det obehagliga ämnet som upptog hans tankar. Ja, jag antar, Lanyon, sa han, att du och jag är de två äldsta vänner som Henry Jekyll har kvar. Jag önskar att vi vore yngre, sa Lanyon med ett skratt. Men jag antar det. Hur så förresten, jag ser så lite av honom nu för tiden. Ja, så verkligen, sa Uttersson. Jag trodde att ni hade en hel del gemensamma intressen som gjorde att ni höll ihop. Jo, det stämmer nog att vi hade det, sa Lanyon. Men det är mer än 10 år sedan Henry Jekyll började bli för fantasifull för mig. Och jag har sett förbaskat lite av honom sedan dess. Han blev plötsligt blodröd i ansiktet. Ah! En sån ovetenskaplig galimatia som han höll på med hade ju kunnat skilja tvillingar åt, brast han ut. Har du någonsin träffat en skyddsling som han har skaffat sig? En viss Mr. Hyde, undrade Uttersson. Hyde, sa han. Nej, jag har aldrig hört talas om honom. Inte vad jag kan erinra mig. Mer fick inte Uttersson ut av samtalet. Och väl hemma i sängen låg han och vred och vände sig till långt fram på småtimmarna. Det blev en natt som inte gav honom någon ro. När kyrkklockan slog 6 höll han fortfarande på att brottas med problemet. Hittills hade hela saken bara intresserat honom från den förnuftsmässiga sidan. Men nu började också hans fantasi vakna. Han kunde se den ändlösa raden av gatlyktor i den nattmörka staden. Han såg den lille mannen komma skyndande med lätta steg, och så flickan som kom springande efter att ha lämnat bud hos doktorn. Han såg dem stöta ihop, hur monstret trampade ner flickan, fortsatte sin väg obekymrad om hennes skrik. Och den här varelsen förföljde Uttersson hela natten, och om han någon gång dåsat till så var det bara för att ännu tydligare se honom ondskefullt smyga genom sovande hus eller jaga genom öde gator och i varje gatorn krossa en liten flicka under sina fötter och lämna henne skrikande på trottoaren. Och ändå hade varelsen inget ansikte,
inte ens i hans drömmar. Till sist blev Uttersons önskan att få se hur den här Mr. Hyde såg ut till en fix idé hos honom. Och från och med den dagen började han allt oftare och vid alla tider på dygnet hålla till i närheten av dörren till den lilla bakgatan. Slutligen blev hans tålamod belönat. Det var en vacker kväll, torr kväll med frost i luften. Vid 10-tiden, när butiken hade stängt, låg bakgatan mycket öde och tyst. Endast ett svagt brus hördes från det omgivande London. Advokat Utterson hade stått några minuter på sin post när han hörde ojämna, lätta fotsteg närma sig. Under sina nattliga patrulleringar hade han vant sig vid den egendomliga effekt som en ensam persons steg framkallar redan på långt håll. Hur ljudet plötsligt tonar fram klart och distinkt ur det malande stadsbruset. Ändå hade hans uppmärksamhet aldrig förr blivit så skärpt som nu. Och det var med en stark övernaturlig känsla av att stå inför sin väntans mål som han drog sig tillbaka in i gårdsporten. Stegen kom hastigt närmare, hördes plötsligt starkare när de väck runt hörnet vid slutet av gatan. Från porten kunde Utterson strax urskilja hur mannen såg ut. Han var liten, mycket enkelt klädd. Och redan på avstånd var det någonting hos honom som kom advokaten att känna häftig avsky. Han höll kurs rätt på dörren, snedade över körbanan och mens han kom närmre drog han upp en nyckelknippa ur fickan likt en man som närmar sig hemmet. Advokat Utterson steg fram, rörde vid hans axel när han passerade gårdsporten. Mr. Hyde, eller hur? Mr. Hyde ryggade tillbaka, drog efter andan med ett väsande ljud. Men hans rädsla var bara ögonblicklig. Och fastän han inte såg Utterson i ansiktet svarade han ganska behärskat: det är jag. Vad vill ni mig? Jag ser att ni är på väg in, sa Utterson. Jag är en gammal vän till Dr. Jekyll, advokat Utterson på Gaunt Street. Ni har säkert hört talas om mig. Och när jag nu mötte er så lägligt så tänkte jag att ni kanske tillät att jag presenterade mig. Ni kan inte träffa Dr. Jekyll. Han har gått ut, sa Hyde och blåste i nyckeln. Plötsligt frågade han, fortfarande utan att se upp: hur kunde ni känna igen mig? Å er sida, sa Utterson, vill ni göra mig en tjänst? Vad skulle det vara? Vill ni låta mig få se ert ansikte, sa Utterson. Plötsligt, som efter ett kort övervägande, vände han sig om med en utmanande min. Och de stirrade oavvänt på varandra under ett par sekunder. Nu kommer jag att känna igen er igen, sa Utterson. Det kan ju vara till en viss nytta. Ja, sa Hyde. Det var nog lika bra att vi träffades. Och apropå det, ni borde ha min adress. Och han uppgav ett nummer på en gata i Soho. Gode Gud, tänkte Utterson.
Kan han också ha tänkt på testamentet? Men han behöll sina onda aningar för sig själv och grymta bara något som svar på adressen han fick. Och nu, sa Hyde, nu vill jag veta hur ni kunde känna igen mig. Ja, på beskrivning, fick han till svar. Vems? Vems beskrivning? Nåja, vi har ju gemensamma vänner, sa Ottosson. Gemensamma vänner, ekade Hyde en smula hest. Och vilka skulle det vara? Ja, Jekyll till exempel, sa advokaten. Nej! Han har aldrig sagt någonting om mig! Skrek Hyde i ett plötsligt utbrott av ilska. Jag trodde inte att ni var en sån lögnare. Nå, jag hör nu det här. Så eftersom det här är ju inget passande språk. Och Hyde brast ut i ett vilt morrande skratt. Och i nästa ögonblick hade han låst upp dörren med otrolig snabbhet och försvunnit in i huset. Utterson blev stående ett ögonblick djupt uppskakad. Så började han långsamt gå uppför gatan. I det han stannade vid vartannat steg och tog sig för pannan, likt en som drabbas av den största förvirring. Mr. Hyde var blek och dvärglik. Han gav ett intryck av vanställdhet utan att man kunde peka på någon påtaglig missbildning. Han hade ett obehagligt leende. Hans uppträdande hade varit på samma gång skyggt och fräckt. Och hans röst var hes, viskande, lite sprucken. Allt det här var egenskaper som talade till hans nackdel. Men inte ens det kunde förklara den känsla av äckel, avsky. Det måste vara någonting annat. Bara jag kunde komma på vad det är. Gode Gud, tänkte han. Karn verkar ju knappast mänsklig. Det är något grått människoliknande över honom. Och Gud skydde dig, arme Jekyll. Om jag någonsin sett Satans insegel i ett ansikte, så är det i din nye väns. Runt hörnet på bakgatan låg ett torg kringbyggt av gammalmodiga vackra hus som numera fått förfalla till att upplåta lokaler åt folk av de mest skiftande slag. Där borde nu kartritare, arkitekter, brännvinsadvokater, agenter för skumma affärsföretag. Ett hus hade emellertid behållit sin ursprungliga hyresgäster, och vid den här dörren, som bar en tydlig prägel av välstånd, där stannade advokat Ottosson och knackade på. Dörren låg i mörker med undantag för ljuset som trängde ut genom det halvrunda solfjäderformade fönstret över den. En välklädd äldre betjänt öppnade. Är Dr. Jekyll hemma, Poole? Undrade Ottosson. Jag ska se efter, sir, sa Poole. Och lät honom stiga in i den stora hallen som på herrgårdsvis var uppvärmd av en flammande öppen spis och förnämt möblerad i ek. Vill ni vänta vid brasan här, sör, eller ska jag tända ett ljus åt er i matsalen? Nej, jag väntar här, tack, sa Ottosson och lutade sig mot det höga eldgallret. Hallen, där han nu lämnades ensam, betraktade han själv som det trivsammaste rummet i hela London. Men ikväll kände han en rysning av obehag ända in i märgen. Hydes ansikte satt inbränt på hans näthinna. Och i sin dystra sinnesstämning tyckte han sig utläsa något hotfullt i eldskenet som flackade över de polerade ekmöblerna och i skuggorna som dansade i taket. Ja, han skämdes
över den lättnad han kände när Poole strax därpå kom tillbaka och sa att Dr. Jekyll hade gått ut. När jag såg nyss Mr. Hyde gå in genom dörren till den gamla dissektionssalen, sa Utterson. Är det riktigt det, när Dr. Jekyll inte är hemma? Jo, ja, det är helt i sin ordning, sir, svarade betjänten. Mr. Hyde har egen nyckel. Mm-hmm. Er husbonde tycks sätta stor tillit till den där mannen, Poole, sa Utterson. Ja, sir, det gör han verkligen, sa Poole. Vi har allesammans fått order att lyda honom. Jag tror aldrig jag träffat Mr. Hyde, sa Utterson. Oh, nej, för allt i världen, sir. Han äter aldrig här. Vi ser faktiskt mycket lite av honom i den här delen av huset. Han kommer och går för det mesta genom laboratoriet. Nåväl. Godnatt då, Poole. Och Utterson gav sig iväg hemåt. Mycket tung till sinnes. Stackars, stackars Jekyll, tänkte. Jag anar att han har råkat i verkliga svårigheter. Och han blev kall när han tänkte på hur den där varelsen smög omkring i Jekylls hus precis som han ville. Och han insåg faran i det. Hyde kunde tänkas känna till testamentet och bli otålig att få ärva. Och återigen såg han framför sig de egendomliga klausulerna i testamentet. 14 dagar senare slumpade sig så lyckligt att Dr. Jekyll gav en av sina uppskattade middagar för 5 eller 6 gamla vänner, och advokat Utterson såg till att han blev kvar efter det att de andra hade gått. Det var inget ovanligt i det, så hade han gjort dussintals gånger. Bland sina vänner var Utterson mycket omtyckt, och vid bjudningar brukade världen gärna se att han dröjde sig kvar sen de muntrare och mer pratsamma gästerna hade brutit upp. Man tyckte om att sitta en stund i hans lågmälda, anspråkslösa sällskap och liksom förbereda sig för ensamheten. Ja, jag har försökt få tillfälle att tala med dig, Jekyll, började Utterson. Du minns ditt testamente. Det syntes på doktorn att ämnet inte var populärt, men han behöll sitt leende och sin oberörda min. Ja, stackars Utterson, sa han. Sån otur du har haft som har fått en sån klient som jag på halsen. Jag har väl aldrig sett en människa bli så upprörd någon gång som du blev över det där testamentet. Ja, det skulle väl i så fall vara den där gamla inskränkta pedanten Lanyon, när han for ut över mina vetenskapliga irrläror, som han kallade. Ja, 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 du behöver inte rynka pannan. Jag vet att han är en förträfflig karl, men jag har aldrig blivit så besviken på någon människa som på den där Lanyon. Jo, mitt testament, ja. Jo, jo, det vet jag nog. Det vet jag, sa doktorn en aning vass i tonen. Du har sagt mig det. Ja, och i så fall så säger jag det en gång till, sa Utterson. Jag har nämligen fått reda på en del om den där Hyde. Dr. Jekylls ansikte bleknade ända ut på läpparna, och han fick något mörkt i blicken. Nej, jag vill inte höra mer, sa han. Jag trodde att det där var någonting som vi hade kommit överens om att inte tala om vidare. Men vad jag hörde om honom var avskyvärt, sa Utterson. Ja, jag kan inte göra någonting åt det, sa Jekyll. Du förstår inte hur jag har det.
Jag befinner mig i en mycket besvärlig situation, Utterson. Min belägenhet är mycket egendomlig. Den är faktiskt mycket egendomlig. Och det är en sån där historia som inte blir bättre av att man pratar om den. Jekyll, sa Utterson. Du känner mig. Du vet att du kan lita på mig. Om du lättar ditt hjärta i största förtroende så är jag säker på att jag kan hjälpa dig. Min käre Utterson, sa Jekyll. Det är mycket vänligt av dig och jag kan inte finna ord nog att tacka dig. Men det är verkligen inte så illa ställt som du befarar. Och bara för att lugna dig ska jag säga dig en sak. Vilket ögonblick jag själv vill kan jag bli kvitt, Mr. Hyde. Och jag ger dig mitt ord på det. Och jag vill bara tillägga att det här är en privat sak och jag ber dig att låta den vara. Men eftersom du har fört den här saken på tal, och jag hoppas för sista gången, fortsätter doktorn, så vill jag att du ska veta att jag hyser de största sympatier för stackars Hyde. Jag vet att du har träffat honom, han har själv berättat för mig, och jag är rädd att han bar sig illa åt. Men jag har verkligen mycket stora sympatier för honom. Och om någonting skulle hända mig, Utterson, så vill jag att du lovar mig att vara fördragsam mot honom och se till att han får ut sina rättigheter. Jag tror att du skulle göra det om du bara kände till allt sammans. Och du skulle lyfta en sten från mitt bröst om du ville lova det. Ja, men jag kan ju inte lova att jag någonsin kommer att tycka om honom, sa Utterson. Men det är inte det jag ber dig om, sa Jekyll. Jag ber dig bara att vara rättvis och hjälpa honom i mitt ställe när jag själv inte längre kan. Utterson kunde inte hålla tillbaka en djup suck. Nåja, sa han. Jag lovar. Nästan ett år senare, i oktober, upprördes London av ett sällsynt bestialiskt mord. Detaljerna var få men skrämmande. En tjänsteflicka som bodde ensam i ett hus nära floden hade gått upp på sitt rum för att lägga sig vid 11-tiden på kvällen. Trots att en tät dimma vältrade in över stan fram på småtimmarna var förnatten molnfri och tvärgatan som tjänsteflickans fönster vette mot var klart upplyst av fullmånen. Det verkar som om hon hade varit romantiskt lagd, för hon satte sig vid fönstret och försjönk i drömmar. Aldrig hade hon känt sig mer vänligt stämd mot världen och människorna. Och som hon satt där fick hon se en elegant, vithårig äldre herre komma gående längs gatan och från andra hållet en småväxt man som hon först inte fäste någon större uppmärksamhet vid. Och när de möttes, vilket skedde rakt under tjänsteflickans fönster, bugade sig den äldre herren och tilltalade den andra mycket artigt och belevat. Och på hans sätt att peka verkade som om han bara frågade efter vägen. Månskenet föll över hans ansikte medan han talade och flickan gladdes vid anblicken av hans förnäma vänliga drag och i detsamma kastade hon en blick på den andra, vilken hon till sin förvåning igenkände som en viss Mr. Hyde som vid ett tillfälle hade besökt hennes husboende och som
Hon hade fattat stark motvilja mot... I handen höll han en kraftig spatserkäpp som han lekte med. Han svarade inte ett ord och verkade höra på med illa dold otålighet. Och så, plötsligt, fick han ett våldsamt raseriutbrott. Han stampade med foten och svängde käppen och bar sig åt. Ja, som tjänsteflickan beskrev det, som en galning. Den gamle herrn tog ett steg tillbaka, synbarligen mycket förvånad och en smula stött. Och det kom Mr. Hyde att alldeles förlora besinningen och slå honom till marken. I nästa ögonblick trampade han på sitt offer med apliknande ursinne, överöste honom en skur av slag. Kroppen kastades hit och dit på körbanan och man kunde tydligt höra ben knäckas. Vid dessa fasansfulla syner och ljud svimmade tjänsteflickan. Klockan var 2 när hon kom till sans igen och kallade på polisen. Mördaren hade försvunnit för länge sedan, men offret låg kvar mitt på gatan, otroligt massakrerat. Käppen som dådet hade utförts med hade gått av på mitten, trots att den var gjord av något sällsynt mycket hårt och tungt träslag, och den ena splittrade halvan hade rullat ner i rännstenen strax intill. Den andra hälften hade mördaren av allt att döma tagit med sig. Man hittade en börs och en guldklocka i den mördades kläder, men inga visitkort eller legitimationspapper förutom ett förseglat och frankerat kuvert som mannen förmodligen hade varit på väg att posta och som var påskrivet med advokat Utterssons namn och adress. Kuvertet överlämnades till advokaten morgonen därpå redan innan han hunnit stiga ur sin säng. När han fått ta del av omständigheterna kring mordet åt han en hastig frukost, skjutsades till polisstationen dit kroppen hade förts, och så fort han kom in i cellen nickade han. Ja, sa han, jag känner igen honom. Jag är mycket ledsen att behöva säga det, men det är Sir Danvers Carew. Herregud, utbrast poliskommissarien. Är det möjligt? Och i nästa ögonblick tändes en glimt av yrkesmässig ambition i hans ögon. Ja, det kommer att bli stort rabalder kring det här, sa han. Och kan hända ni kan hjälpa oss att få fast mördaren. Och så berättade han i korta drag vad tjänsteflickan hade sett från sitt fönster och visade den avbrutna käppen. Utterson hade anat det värsta redan när han hörde namnet Hyde. Men nu, när han såg käppen, då fanns det inga tvivel längre. Trots att den var bruten skamfilad kände han igen den som en present han själv hade givit Henry Jekyll för många år sedan. Är den där Mr. Hyde en småväxt kar? Undrade han. Ja, jo, ja, han är påfallande småväxt och med mycket ondskefullt utseende enligt tjänsteflickan, sa kommissarien. Utterson tänkte efter ett ögonblick och så sa han: jaha, om ni följer med mig ut till Dorskan så tror jag att jag kan visa er var han bor. Klockan hade vid det här laget blivit 9 på morgonen och den första höstdimman låg över staden. Utterson tyckte sig uppleva skymningens alla stadier och nyanser medan hästdroskan sakta körde genom gatorna. Ibland var det mörkt som en kväll på senhösten. Ibland glödde en spöklikt brun dager som skenet från en jättebrand, och ibland skingrades dimman för ett ögonblick och en blek stråle dagsljus
lyste fram ur de virvlande skyarna. I detta växlande ljusspel verkade så hos ruskiga kvarter som tagna ur någon mardröm, med sina moddiga gator, smutsiga fotgängare och med sina gaslyktor som flämtade på sparlåga i dunklet. När droskan stannade utanför den uppgivna adressen lättade dimman något och blottade en skräpig gata, en liten krog, ett tredje klassens franskt matställe och en billighetsbasar. Trasiga smutsiga barn tryckte i portarna och kvinnor av olika nationaliteter var på väg ut med nyckeln i hand för att få sig en morgonsup. Ögonblicket därpå tätnade dimman igen, brun som umbra, och besparade Utterson åsynen av denna hemska omgivning. Det var alltså här som Dr. Jekylls skyddsling, arvtagaren till en kvarts miljon pund, hade sin hemvist. En gammal gumma med gulblek hy och silvergrått hår öppnade dörren. Hon hade ett elakt, inställsamt ansikte, men hennes uppträdande var oklanderligt. Jo, då, Mr. Hyde bodde här, men han var inte hemma just nu. Han hade kommit hem mycket sent natten innan och hade gått ut igen efter mindre än en timme. Och det var ingenting märkvärdigt med det. Hans vanor var mycket oregelbundna och ibland syntes han inte till på långa tider. Hon hade till exempel inte sett honom på närmare 2 månader när han dök upp nu igår. Nåja, hur som helst, Sötersson, så vill vi gärna ta oss en titt på huset. Och när kvinnan påstod att det inte gick för sig, tillade han: jag kanske får lov att presentera kommissarie Newcomen från Scotland Yard. Och en glimt av skadeglädje syntes i gummans ögon. Sa hon. Har han råkat i klistret? Vad har han då gjort? Utterson och kommissarien bytte en blick sinsemellan. Ja, han tycks ju inte vara särskilt omtyckt, sa kommissarien. Men nu, min bästa fru, vill vi komma in och se oss omkring lite. I hela huset, som med undantag för den gamla kvinnan var obebott i övrigt, hade Mr. Hyde bara använt sig av ett par rum. Men de var i gengäld luxuöst och smakfullt möblerade. Just nu var det med till rummen tydliga spår av att nyligen har blivit hastigt genomsökta. Kläder låg kringslängda på golvet med ut- och invända fickor. Byrålådor stod utdragna och i öppna spisen låg en grå askhög som om en massa papper hade blivit brända. Ur de förkolnade resterna grävde kommissarien fram ryggen av en grön checkbok som hade motstått elden, och bakom en dörr hittade de den andra halvan av käppen. Och kommissarien förklarade sig helt nöjd. Fynden bekräftade hans misstankar. Och efter ett besök på banken som avslöjade att flera tusen pund fanns innestående på mördarens konto, anförtrodde han Utterson att han snart trodde sig ha den efterspanade fast. Han måste ju ha tappat huvudet fullständigt, sa kommissarien. Annars skulle han ju aldrig ha lämnat kvar käppen och framför allt inte ha bränt checkhäftet. Pengarna betyder ju livet för karln. Tro mig, nu har vi bara att vänta på honom i banken och se till att vi får ut en efterlysning på honom. Men det sista blev inte så lätt. Det visade sig att mycket få personer
kände Mr. Hyde och att tjänsteflickans husbonde bara hade träffat honom två gånger. Hans familj kunde inte uppspåras någonstans. Han hade aldrig blivit fotograferad. Och de få människor som kunde beskriva honom lämnade högst olika uppgifter som folk i allmänhet gör. Det var bara på en punkt som alla var överens. Och det var beträffande det starka och oförklarliga intryck av vanskapnad som den efterspanade hade givit dem. Sent på eftermiddagen begav sig advokat Ottosson till Dr. Jekylls hus, där han genast togs emot av Poole, visades ner genom köksregionerna ut på gården. Över gården, som tidigare varit en trädgård, kom man till den byggnad som ibland kallades för laboratoriet, ibland för dissektionssalen. Dr. Jekyll hade köpt huset av arvingarna till en berömd kirurg. Utterson betraktade nyfiket det mörka och dystra annexet, eftersom det var första gången han besökte denna del av vännens hus. Och när han gick genom dissektionssalen, som en gång i tiden hade varit fylld av ivriga studenter, men nu låg där öde och tyst, då såg han sig omkring med en underlig känsla av obehag. I bortre ändan ledde en trappa upp till en dörr, överklädd med rött bojtyg, och genom denna visades Utterson slutligen in i doktorns arbetsrum. Rummet hade tre dammiga järngaller försedda fönster som alla vette ut mot gården. En brasa brann i öppna spisen och på spiselhyllan stod en tänd fotogenlampa, eftersom dimman började bli märkbar även inomhus. Och där, framför brasan, satt Dr. Jekyll och såg ut som om han var dödssjuk. Han reste sig inte när Utterson kom in, utan räckte bara fram en iskall hand och hälsade honom välkommen med en röst som inte stod att känna igen. "Ja, jag antar att du har hört nyheten", sa Utterson. Dr. Jekyll huttrade till. De ropade ute på torget, sa han. Jag hörde det in i matsalen. Ja, och jag vill bara säga det en sak, sa Utterson. Caro var min klient, och det är du också. Och jag vill veta vad det är jag gör. Du har väl inte varit vansinnig nog att gömma den där karn? Utterson, sa Jekyll. Jag svär vid Gud att jag aldrig mer vill se honom inför mina ögon. Jag ger dig mitt hedersord på att jag är färdig med honom för all framtid. Och han behöver verkligen inte min hjälp. Jag känner honom bättre än du. Och jag vet att han aldrig kommer att höra av sig mer. Utterson hörde med rynkad panna. Och han tyckte inte om Jekylls exalterade sätt. Du verkar ganska säker på honom, sa han. Och för din egen skull hoppas jag att du har rätt. Om det leder till en rättegång kan ditt namn komma att figurera. Jag är alldeles säker på honom, sa Jekyll. Jag är det av skäl
som jag inte kan tala om för någon. Men jag vill be dig om ett råd. Jag har fått ett brev. Och jag är rådvill om jag ska visa det för polisen eller inte. Jag vill gärna överlåta åt dig att avgöra vilket som är bäst. Ja, jag förstår att du är rädd för att brevet skulle kunna leda till att man spårar upp honom, sa Ottosson. Nej, sa Jekyll. Jag bryr mig inte ett dugg om vad som händer med Hyde. Jag har brutit definitivt med honom när jag tänkte bara på mitt eget rykte, som redan har skadats tillräckligt av den här historien. Ottosson funderade en stund, förvånad och samtidigt lättad över Jekylls själviskhet. Ja, får jag se brevet då, bad han till sist. Brevet var skrivet med en egendomlig upprättstående handstil och undertecknat Edward Hyde. Det uttryckte i korta ordalag att brevskrivaren var medveten om hur illa han hade återgäldat Jekylls gästfrihet i flera avseenden och att denne inte skulle behöva oroa sig för hans skull eftersom han hade en säker tillflyktsort. Utterson kände sig nöjd. Brevet kom Jekylls samröre med Hyde att framstå i en bättre dager. Och ja, han skämdes en smula över sina tidigare misstankar. Har du kvar kuvertet? Undrade Utterson. Nej, det slängde jag på elden innan jag tänkte mig för. Men det hade ingen poststämpel. Brevet lämnades med bud. Ja, får jag behålla brevet och sova på saken då, sa Utterson. Ja, jag är glad om jag får lämna det här helt och hållet i dina händer, fick han till svar. Jag har alldeles förlorat självförtroendet. Ja, en sak till bara innan jag går, sa Utterson. Det var Hyde, inte sant, som dikterade den där paragrafen om ditt eventuella försvinnande i ditt testamente. Doktorn såg ut som om han skulle svimma. Han knep ihop läpparna hårt och nickade. Ja. Jag förstod det, sa Utterson. Det var hans avsikt att mörda dig. Ja, du har haft tur som kom så lindrigt undan. Det räcker inte med det, sa Jekyll. Jag har fått en läxa. Åh, Gud, Utterson. Vilken läxa jag har fått. Och han dolde ansiktet i händerna för ett ögonblick. På vägen ut stannade advokat Utterson i hallen för att växla några ord med Poole. I förbigående nämnde han brevet som lämnats med bud tidigare på dagen och frågade hur budet sett ut. Men Poole var säker på att inget brev hade kommit annat än med posten. Ja, och dessutom var det bara cirkulär, sör, tillade han. Och detta besked ökade på nytt Utterssons farhågor. Det var för all del tänkbart att brevet hade lämnats vid laboratoriedörren, men man kunde ju inte utesluta möjligheten att brevet hade skrivits i Jekylls arbetsrum, och då kom saken genast i ett helt annat läge. På sin väg genom stan hörde han tidningspojkarna skrika sig hesa i gathörnen. Extra nummer! Extra nummer! Ohyggligt mord på parlamentsledamot! Extra nummer! Extra nummer! Senare samma kväll hade Utterson besök av sin första bokhållare, Mr. Guest. Där de satt vid brasan hade de en flaska vin framför sig som länge hade legat på lut i advokatens källare. Dimman låg fortfarande tät över London. Gatlyktorna glödde i töcknet och trafiken hördes som ett avlägset vindsus. Värmen
från öppna spisen och det goda vinet kom Utterson och blev mer talför än vanligt, och det dröjde inte länge förrän han hade visat bokhållaren Mr. Hydes brev. Gäst hade ofta haft ärenden hos Dr. Jekyll, han kände Poole och han kunde knappast ha undgått att höra talas om hur hemmastad Hyde hade varit i huset. Och dessutom var han en framstående kännare av handstilar, vilket alltsammans var tillräckligt goda argument för att låta honom ta del av det märkliga dokumentet. Medan Guest studerade brevet kom Uttersons betjänt in och lämnade ett kuvert som visade sig innehålla en middagsinbjudan från Dr. Jekyll. Då Guest av en händelse råkade lägga märke till handstilen på kuvertet, bad han om tillåtelse att få jämföra de bägge pappren. Och något förvånad lät Utterson honom göra det. Tack, sir, sa Guest och återlämnade pappren. Det egendomliga är att de bägge handstilarna skiljer sig mycket lite från varandra. På vissa punkter är de till och med helt identiska. Det är bara lutningen som är annorlunda. Och efter detta uppseendeväckande besked avkrävde Utterson ett tysthetslöfte från Guest innan den gick. Och sen han blivit ensam låste han in brevet i sitt kassaskåp. Vad ska detta betyda? Tänkte han. Henry Jekyll förfalskar för en mördares skull. Och blodet isades i hans ådror. Tiden gick. Tusentals pund utfästes i belöning åt den som lämnade sådana uppgifter att Sir Danvers mördare kunde gripas, men Mr. Hyde hade försvunnit. Lika spårlöst som om han aldrig hade existerat. Rykten började spridas om hans känslokyla, brutalitet, och det gick historier om det dåliga liv han fört, om det underliga sällskap han omgett sig med, om hatet mot viljan som han överallt hade väckt hos folk. Från den tidpunkt då han på mordmorgonen lämnat sitt hus i Soho hade han helt och hållet gått upp i rök. Och allt eftersom dagarna gick avtog Uttersons ängslan och han började känna sig lugnare igen. Enligt hans sätt att se det hade Sir Danvers död till fullo sonats genom Mr. Hydes försvinnande. Sedan Hydes onda inflytande över Dr. Jekyll hade upphört så började doktorn leva ett nytt liv. Han höll sig inte längre isolerad från omvärlden. Han återupptog kontakten med sina vänner. Och även om han alltid haft rykte om sig för sin människokärlek gjorde han sig nu också känd såsom varmt religiös. Han var ständigt i farten. Han vistades mycket utomhus. Han idkade välgörenhet. Och hans ansikte fick ett öppnare, ljusare drag. I mer än 2 månader förde han en fullständigt harmonisk tillvaro. Den 8 januari hade Utterson ätit middag hos doktorn tillsammans med ett mindre sällskap. Dr. Lanyon hade varit där och allt hade varit precis som förr. Den 12 och den 14 januari fann Utterson Dr. Jekylls dörr stängd igen. Och enligt vad Poole uppgav
ville doktorn inte träffa någon. Dagen därpå gjorde Utterson ett nytt försök men avvisades återigen eftersom han nu hade blivit van att träffa Jekyll så gott som dagligen under de sista 2 månaderna. Gjorde detta plötsliga återfall av isolering honom djupt orolig, och den 5:e kvällen gick han och hälsade på Dr. Lanyon. Han blev chockad över den förändring som Lanyon hade genomgått på dessa 2 dagar. Den man han nu såg framför sig var dödsmärkt. Hans rödbrusiga ansikte hade blivit gulblekt, han hade magrat, blivit märkbart äldre, skalligare, och ändå, det var ett uttryck i Lanyons ögon som vittnade om någon fasansfull upplevelse. Och han bekräftade själv när Utterson anmärkte att han såg medtagen ut. Jag har fått en chock, sa han. En chock som jag aldrig kommer att hämta mig från igen. Jag har inte långt kvar, det känner jag. Det är bara en fråga om veckor. Men, livet har varit angenämt. Det har det verkligen. Och jag har tyckt om att leva. Men ibland har jag tänkt att om vi bara visste sanningen om allting, så skulle vi förmodligen bli glada att få komma härifrån. Ja, Jekyll är också sjuk, sa Utterson. Har du träffat honom? Doktor Lanyons ansiktsuttryck förändrades och han höll upp en darrande hand. Jag vill inte höra talas mer om Dr. Jekyll, sa han med hög och en smula ostadig röst. Jag vill inte se honom mer för mina ögon. Vi har ingenting gemensamt mer. Och jag ber dig bespara mig några hänsyftningar på en person som jag hädanefter betraktar som död. Och du tror inte att jag kunde göra någonting åt det? Sa Utterson efter en lång paus. Vi är ju ändå gamla vänner, vi tre. Nej, det går inte att göra någonting åt, sa Lanyon. Du kan själv tala med Jekyll. Men han vill inte träffa mig, sa Utterson. Det förvånar mig inte. Någon gång när jag är död, Utterson, kommer du kanske få veta hela sanningen om den här historien. Själv kan jag ingenting säga. Nej. Ja, om du vill stanna en stund och prata med mig om andra saker, så för Guds skull gör det. Men om du inte kan undvika att komma in på det här avskyvärda ämnet, så får du gå. För jag står inte ut på att tala om det. Så snart Utterson hade kommit hem satt han sig ner och skrev ett brev till Dr. Jekyll där han beklagade sig över att ha blivit avvisad från dennes dörr och bad att få veta orsaken till den olyckliga brytningen med Lanyon. Och nästa dag fick han ett långt svarsbrev, bitvis mycket patetiskt i tonen och avfattat på ett mycket dunkelt språk. Osämjan med Lanyon gick inte att reparera. Jag klandrar honom inte, skrev Jekyll, och jag delar hans åsikt att vi inte bör träffas mer. Jag ämnar hädanefter framleva mina dagar i största avskildhet, och du får varken bli förvånad eller ifrågasätta min vänskap om min dörr är stängd även för dig. Du måste låta mig få vandra min egen mörka väg.
Jag har självförvållat, dragit över mig ett straff och utsatt mig för en fara som jag inte kan nämna vid namn. Om ingen har begått så svåra synder som jag, så finns det heller ingen som har fått utstå så mycket lidande. Jag trodde inte att det fanns så omänskliga fasor och kval på denna jord. Det enda du kan göra för att hjälpa mig i min hemska belägenhet är att låta mig få vara i fred. En vecka efter denna händelse blev Dr. Lanyon sängliggande, och inom mindre än 14 dagar var han död. Kvällen efter begravningen, som Utterson tog mycket hårt, låste han in sig i sitt arbetsrum och tog i skenet av ett dystert flämtande stearinljus fram ett kuvert som bar hans döde väns påskrift och sigill. Påskriften löd: G.J. Utterson, privat, förstöres oläst i händelse av dennes förtidiga död. Advokaten bävade för att ta del av innehållet. Men när han öppnade kuvertet fann han bara ännu ett kuvert, också det förseglat, och på vilket det stod: får ej öppnas förrän efter Dr. Jekylls död eller försvinnande. Utterson trodde knappt sina ögon, men det stod faktiskt försvinnande här. Liksom i det där vansinniga testamentet. Han greps av en svår frestelse att bryta kuvertet i förtid för att en gång för alla få en förklaring på hela mysteriet. Men yrkesmoralen och respekten för den döde vännen hindrade honom från att göra det. Kuvertet fick istället vila i det innersta facket i hans kassaskåp. Det är tveksamt om Utterson efter den dagen sökte Jekylls sällskap med samma iver. Han gick visserligen dit för att hälsa på honom fortfarande, men han kände sig närmast lättad över att bli avvisad vid dörren. Han föredrog numera att samtala med Poole på trappan ut i det fria, omgiven av stadens brus, hellre än att stiga in i detta frivilliga fängelse med dess avskildhet från världen. Men Poole hade verkligen inga goda nyheter att förtälja. Doktorn höll sig nu mer än någonsin instängd i arbetsrummet i laboratoriebyggnaden, och det hände till och med att han sov där på nätterna. Han var nedstämd, tyst, han läste ingenting, och det verkade som om han var djupt deprimerad över något. Till sist så blev Utterson så van vid att ständigt få höra det här att hans visiter med tiden blev allt glesare. Och en söndag, när advokat Utterson tog sin vanliga promenad med Rickard Enfield, hände det sig att de återigen hade sina vägar ner för den lilla bakgatan, och när de kom fram till dörren stannade de och betraktade den. Ja, så är den där historien över till sist, sa Enfield. Vi kommer aldrig att få se Mr. Hyde mer. Nej, det får vi hoppas, sa Utterson. Talar jag någonsin om för dig förresten att jag råkade möta honom en gång och kände samma motvilja för honom som du? Ja, någon annan reaktion var omöjlig, tror jag, sa Enfield. Apropå det, vilken åsna
Du måste ha tyckt att jag var som inte hade upptäckt att det här, det är en bakväg till Dr. Jekylls hus. Ja, du upptäckte det i alla fall, sa Ottosson. Vad säger du förresten om vi skulle ta och gå in på gården och se om han är hemma? Sanningen att säga så är jag ganska orolig för Jekyll. Jag har en känsla av att åsynen av en vän skulle göra honom gott. Gården var kall och en aning fuktig. Och det var redan skymning där inne mellan husväggarna, trots att himlen ovanför ännu var klart upplyst av den nedgående solen. Det mellersta av de tre fönstren i annexet stod halvöppet. Och där innanför, tätt intill fönstret, såg de Dr. Jekyll sitta med en oändligt sorgsen min och andas in den friska kvällsluften som en otröstlig fånge. Va? I alla dagar, Jekyll, ropade Ottosson. Jag hoppas du mår bättre. Jag är mycket dålig, Ottosson, sa Jekyll dystert. Jag är mycket, mycket dålig. Jag har, Gud vare tack, inte långt kvar. Aha, nej, men du håller dig för mycket inomhus, sa Ottosson. Du borde gå ut och sätta fart på blodomloppet, som Mr. Enfield och jag. Ja, min kusin Richard Enfield och Dr. Jekyll här, ja. Kom nu, ta din hatt och följ med oss ut på en rask promenad. Det är mycket vänligt av dig, suckade Dr. Jekyll. Jag skulle gärna följa med dig, men nej. Det är alldeles omöjligt. Jag vågar inte. Men jag är verkligen mycket glad att se dig, Ottosson. Verkligen mycket glad. Jag borde naturligtvis be dig och Mr. Enfield komma upp, men det är så ostädat här. Ja, men i så fall, sa Ottosson vänligt, så stannar vi väl här nere och får oss en pratstund med dig. Ja, det var just vad jag tänkte ta mig friheten och föreslå, svarade Jekyll med ett leende. Men knappt hade han sagt det, förrän leendet försvann från hans läppar och följdes av ett uttryck av sådan fasa och förtvivlan att blodet frös till is i de bägge männens ådror. De han bara uppfattade i en kort glimt eftersom fönstret stängdes med en smäll omedelbart därpå. Men den glimten var mer än tillräcklig. Utan ett ord vände de om och gick ut från gården. Fortfarande tysta vandrade de genom de söndagsstilla bakgatorna, och först när de kom ut på ett livligare stråk vände sig Ottosson om och såg på sin kusin. De var bägge bleka, uppskakade. Gud hjälpe oss, Rickard. Gud hjälpe oss, sa Ottosson. Enfield nickade, var allvarligt, och de fortsatte sin väg under tystnad. Advokat Ottosson satt framför brasan en kväll efter middagen när han till sin förvåning fick besök av Pool. Bevar mig, Pool, utbrast han. Vad är det som fört er hit? Doktorn är väl lite sjuk? Mr. Ottosson, sa Pool. Det är någonting på tok. Ja, men sätt dig ner, drick ett glas vin, sa Ottosson, och berätta nu lugnt för mig vad det är som har hänt. Ja, ni känner ju till doktorns vanor, sa Pool. Och hur han brukar låsa in sig ibland. Och nu har han låst in sig på sitt rum igen. Och jag tycker inte om det. Jag är rädd, Mr. Ottosson. Ja, ni får vara snälla och förklara er närmare. Vad är det ni är rädd för? Jo, jag har varit rädd nästan en hel vecka, sa Pool. Och
Nu står jag inte ut längre. Jag står inte ut längre, upprepade han. Nej, men Tol, sa Utterstånd. Jag förstår att det är någonting allvarligt som har hänt. Försök nu tala om för mig vad det är. Jag tror, sir, att ett brott har blivit begånget. Va? Ett brott? Vad då för brott? Vad menar ni, människa? Skrek Utterstånd. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Det bästa vore om ni ville följa med och själv bilda er en uppfattning. Advokat Ottossons svar var att resa sig, hämta hatt över och. Det var en stormig och kall marskväll med en blek måne som låg på rygg bland de flygande söndertrasade molnen som om vinden hade vräkt den över ända. Stormen gjorde det svårt att tala och drev blodet till ansiktet. Den tycktes dessutom ha sopat gatorna mer än vanligt tomma på trafikanter, för Utterson tyckte sig aldrig ha sett den här delen av London så avfolkad. När de kom fram till torget virvlade vinden upp i skyar av damm i deras ögon, och de taniga träden i planteringen piskade sina grenar mot staketet. Pool, som hela tiden hade hållit sig ett par steg före Utterson, stannade mitt på trottoaren, tog trots den bitande vinden av sig hatten och torkade svetten ur pannan med en röd näsduk. Hans ansikte var vitt när han vände sig om mot advokaten, och rösten var gäll när han sa: ja, då är vi här. Och Gud give att det inte är någonting på tok. Amen, Pool, sa Utterson. Mycket försiktigt knackade betjänten på dörren. Den öppnades på glänt med säkerhetskedjan pålagd, och en röst frågade där inne: är det du, Pool? Ja, det är jag, sa Pool. Öppna dörren. Hallen var klart upplyst när de kom in. En stockvedsbrasa flammade i öppna spisen, och kring den här stod alla tjänarna församlade, män och kvinnor, tätt hoptryckta som en skock får. Vid åsynen av Utterson brast husan ut i en hysterisk snyftning, och kokerskan skrek: och tack gode Gud, det är advokat Utterson! Och sprang fram för att ta honom i famn. Men vad vill det här säga, sa Utterson vresigt. Varför är ni här allihop? Men det här är ju mycket opassande. Dr. Jekyll skulle inte alls tycka om det här. Jo, men sir, de är så rädda allesammans, sa Pool. Inga invändningar hördes, och en djup tystnad följde. Det var bara husan som brast ut i högljudd gråt. Pool bad henne hålla mun med en häftighet som avslöjade hur spända hans egna nerver var. Den plötsliga gråten hade kommit alla att rycka till, och till och med skrämsel stod målad i deras ansikten när de vände sig om mot dörren i hallens bortrända. Ge mig ett ljus, sa Pool till kökspojken, så vi får det här undanstökat. Och han bad Utterson komma med och visade vägen ut på gården. Och nu, advokaten, sa han, nu måste jag be er, gå så försiktigt ni kan. Jag vill att ni ska lyssna, men ni får inte själv bli hörd. Och en sak till: om han, mot förmodan, skulle be er komma in, gå inte in. Den oväntade uppmaningen kom Utterson att haja till. Ett ögonblick var han nära att förlora kontrollen över sina nerver, men han samlade sig och följde betjänten in i laboratoriebyggnaden. De gick genom den mörka dissektionssalen med dess bråt av packlårar och flaskor och stannade vid foten av trappan som ledde upp till doktorns arbetsrum. Pool
tecknade åt Utterson och stannade där han var och lyssnade. Själv ställde han ifrån sig ljuset och tycktes samla allt sitt mod innan han gick upp för trappan och med något ostadig hand knackade på den bojklädda dörren. Advokat Utterson är här och vill träffa doktorn, ropade han och tecknade en ivrigare åt Utterson att lyssna. En röst svarade där inne. Säg honom att jag inte kan träffa någon, sa den i ett klagande tonfall. Tack, doktorn, sa Pool. Han gick ner för trappan, tog sitt ljus, visade Utterson vägen tillbaka över gården och in i det stora köket där elden var släckt i spisen och kackerlackorna sprang över golvet. Säg mig nu, advokaten, sa han och såg Utterson i ögonen. Var det där Dr. Jekylls röst? Nej, den verkar väldigt förändrad, medgav Utterson mycket blek. Förändrad, sa Paul. Jo, det tror jag nog man kan påstå. När man som jag har tjänat samma man i 20 år så misstar man sig inte på hans röst. Nej, jag ska säga som jag tror. Doktorn är mördad. Han blev mördad för 8 dagar sedan när vi hörde honom skrika och åkalla Gud. Vad det är som är där inne istället för doktorn och varför det stannar där, det vet himlen alena. Ja, men det där låter väl ändå mycket osannolikt, Pool, sa Utterson. Det låter som en riktig rövarhistoria. Anta nu att det är som ni tror, att Dr. Jekyll har blivit... Nåväl, blivit mördad. Vad skulle då kunna förmå mördaren att stanna kvar? Nej, det där resonemanget håller inte. Det finns ingen rim och reson i det. Kanske inte, sa jag. Märker att det är svårt att övertyga er, sa Poole, men jag är inte färdig än. Hela den här sista veckan har han, ja, han eller det, eller vad det nu är som håller till där inne i doktorns rum, ropat dag och natt på någon sorts medicin som han inte kan få som han vill ha den. Ibland brukade doktorn skriva ner vad han önskar på en papperslapp och kasta den på trappan. Och så har det varit hela den här sista veckan. Ingenting annat än papperslappar och en stängd dörr. Vi har till och med fått ställa hans mat på trappan så att han har kunnat smuggla in den till sig när ingen har sett på. Ja, varenda dag har det varit önskemål, klagomål, och jag har fått flänga runt till varenda läkemedelsgrossist i hela stan. Varje gång jag har haft det begärda med mig tillbaka så har det kommit en ny papperslapp på trappan med en uppmaning åt mig att återlämna varan därför att den inte var ren, och en ny order till en annan firma. Jaså, har ni någon av de där pappren kvar, undrade Utterson. Pool kände efter i sin ficka, tog fram en skrynklig lapp. Advokaten böjde sig närmare ljuset. På lappen stod det: Dr. Jekyll ber att få betyga herrarna må sin högaktning, men försäkra dem att deras sista prov är orent och helt oanvändbart för hans nuvarande ändamål. År 1800 inhandlade Dr. Jekyll en ganska stor kvantitet från herrarna Må. Han ber dem nu noga söka efter samma sort
och om något av den gamla varan skulle finnas kvar i lager, omgående skicka det till honom. Kostnaden har ingen betydelse. Ärendets vikt för Dr. Jekyll kan knappast överdrivas. Så långt var brevet i en lugn, sansad ton, men här hade brevskrivaren plötsligt förlorat behärskningen och sprätt till med pennan. För Guds skull, hade han tillagt, försök att finna något av den gamla sorten åt mig. Ja, det här det var ju verkligen ett underligt brev, sa Utterson. Hur kommer det sig förresten att ni har det öppnat i er ego? Tillade han skarpt. Jo, karn hos Mås blev ursinnig och kastade åt mig igen, sa Paul. Och det är ju inget tvivel om att det här är doktorns handstil, sa Utterson. Nej, först tyckte jag inte det, sa bekänten en aning bortåt. Men ja, förresten, vad spelar handstilen för roll? Jag har ju sett honom. Har ni sett honom? Jag råkade plötsligt komma in i laboratoriet en dag. Och det verkar som om han hade smugit sig ut för att leta efter det där pulvret eller vad det är. För dörren till arbetsrummet stod öppen och i bortre ändan av salen såg jag honom stå och gräva bland kemikalielådorna. När han hörde mig komma in så... Ja, då såg han upp och gav till ett skrik. Och rusade upp för trappan till sitt rum. Jag såg honom bara ett kort ögonblick, men det... Ja, det... Det var tillräckligt för att håret skulle resa sig på mitt huvud. För jag säger er, advokat Utterson, att om det där hade varit doktorn, varför hade han då en mask för ansiktet? Och om... Det var doktorn. Varför skrek han då som ett annat djur och sprang när han såg mig? Ja, allt det där, det är mycket egendomliga omständigheter, så återstår, men jag tror hela problemet börjar klarna, Paul. Doktorn måste helt enkelt ha drabbats av någon sjukdom som både plågar och vanställer honom. Det är ju därför hans röst har förändrats, och det är väl därför han bär mask för ansiktet, undviker sina vänner. Advokat Utterson, sa Paul. Det där jag såg, det var inte doktorn. Så mycket är säkert. Doktorn, här såg han sig omkring och sänkte rösten. Doktorn är en lång, välbyggd kar, och det här liknade mest av allt en dvärg. Tror ni inte jag vet hur min husbonde ser ut, som har tjänat honom i 20 år? Paul, sa Utterson, om ni säger det, så är det ju vår plikt att skaffa oss visshet i den här saken. Vi får slå in dörren. Ja, sir. Det finns en yxa ute i laboratoriet, upplyste Paul. Och advokaten kan ta den här eldgaffeln om ni vill. Utterson tog det tunga tillhygget och vägde det i handen. Ni inser väl, Paul, sa han och så upp, att vi bägge utsätter oss för en viss risk. Jo, så det vet jag nog. I så fall, sa Utterson, låt oss tala öppet. Den här maskerade figuren ni såg, kände ni igen honom? Ja, det gick ju så fort alltihop, sa han, och den varelsen rörde sig så hopkrupen. Men... Om ni menar att det var Mr. Hyde. Ja. Jag tror faktiskt det. Han var ungefär av hans storlek och rörde sig på samma lätta och snabba sätt som han. Och vem annars skulle förresten ha kunnat ta sig in genom laboratoriedörren? När mordet hände hade han ju fortfarande nyckeln på sig, det får vi inte glömma.
Jag vet inte om advokaten någonsin har träffat den där Mr. Hyde. Jo, sa Utterson. Jag talar med honom en gång. I så fall, fortsatte Paul, märkte ni kanske samma sak som vi andra gjorde, att det var någonting konstigt med honom. Jag vet inte hur jag ska uttrycka mig, men när man såg honom så var det som om man frös ända in i märgen. Ja, jo, det är sant. Jag kände själv något liknande, sa Utterson. Och det var precis vad som hände mig när jag såg den där figuren rusa upp från kemikalielådorna in i arbetsrummet, sa Paul. Jo, jag är nog säker på att det var Mr. Hyde. Ja. Mina farhågor lutar åt samma håll, sa Utterson. Jag börjar faktiskt tro att stackars Henry har blivit mördad. Men, vi ska se till att han blir hämnad. Hämta hit Bradshaw. Bekänten kom när de kallade på honom, mycket blek, mycket nervös. Advokaten Utterson bad honom ta en pojke med sig och beväpnad med ett par rejäla käppar fatta posto utanför dörren som vette mot bakgatan. Han gav dem 10 minuter på sig att komma på plats och gick åter igen över gården tillsammans med Paul, den här gången med eldgaffeln i hand. De drivande molnen hade hopat sig framför månen och gjorde natten kolmörk. Vinden, som bara hittar ner i den djupa gårdsbrunnen i pustar och suckar, kom skenet från stearinljuset att flacka och dansa kring deras fötter tills de kom i lä av laboratoriebyggnaden. Inne i den mörka dissektionssalen satt de tysta och väntade. London sorlade högtidligt omkring dem. Men på nära håll störde stillheten bara av steg som vandrade fram och tillbaka över golvet upp i doktorns arbetsrum. Så håller det på hela dagen, viskade Paul, och nästan hela natten med. Det är bara när det kommer ett nytt apoteksprov som det blir en stunds uppehåll, tro mig. Det är hans onda samvete som inte lämnar honom någon ro. Men lyssna nu noga och säg mig uppriktigt. Lyssna, är det där doktorns fotsteg? Stegen var lätta, ojämna och hade en viss svikt trots att det gick så långsamt. Nej, det fanns verkligen inte stora likheter med Henry Jekylls tunga knarrande gång. Utterson suckade. Hörs det aldrig någonting annat, frågade han. Pool nickade. Jo, en gång, sa han. En gång hörde jag det gråta. Gråta, sa Utterson och kände en kall kår efter ryggen. Ja, det grät som en kvinna eller en förlorad själ, sa Paul. Och jag kände mig som om jag kunde ha gråtit, jag också. Men nu hade 10 minuter gått. Paul grävde fram yxan under en hög med halm och de ställde ljuset på bordet närmast trappan för att det skulle lysa dem när de gick till attack. Med återhållen andedräkt smög de närmre dörren. Stegen vandrade fram och tillbaka där innanför. Fram och tillbaka i nattens tystnad. Jekyll, skrek Utterson med hög röst. Jag kräver att få träffa dig. Han gjorde en paus.
men det kom inget svar. Jag varnar dig, Jekyll. Våra misstankar är väckta. Om du inte frivilligt låter oss komma in, tänker vi ta oss in med våld. Uttersson! Sa röst. För Guds skull, ha förbarmande! Nej, men det där var inte Jackies röst. Det var Hydes, sa Uttersson. In med dörren, Poole. Poole svingade yxan över huvudet. Hugget kom hela huset att skaka och dörren skallrade på sina gångjärn. Ett hemskt, djuriskt skri av fasa hördes inifrån arbetsrummet. Ett nytt hugg. Dörrspeglarna sprack igen, karmen sviktade. Dörren stod emot fem hugg innan den slutligen gav vika och föll in i rummet. Inkräktarna tvekade på tröskeln, kikade in förskräckta över det buller de hade åstadkommit och över stillheten som följde efteråt. Där låg rummet inför deras ögon i dämpning. Satt lampsken. En brasa sprakad och flamma i spisen och en susande sprödsång hördes från tekitteln. Mitt på golvet låg kroppen av en man. Svårt förvriden och ännu i sina dödsryckningar. Uttersson och Poole smög fram på tå, vände kroppen på rygg och stirrade ner i Edward Hydes ansikte. Han var klädd i alldeles för stora kläder. Kläder som var i doktorns storlek. Hans ansikte rörde sig ännu som om det levde. Men av den lilla krossade glasflaskan i hans hand och den starka mandellukt som fyllde rummet förstod advokat Uttersson att de stod inför en självmördares lik. Vi har kommit för sent, sa Uttersson bistert. Både för att frälsa och för att straffa. Hyde står redan inför sina domare. Och nu återstår det bara för oss att finna doktorns kropp. Den ojämförligt största delen av huset utgjordes av dissektionssalen. En korridor förenade dissektionssalen med dörren åt bakgatan och från denna ledde ännu en trappa upp till arbetsrummet. För övrigt fanns det bara några mörka skrubbar i huset och en rymlig källare. Allt det här blev nu grundligt genomsökt. Skrubbarna kunde avfärdas med ett enda ögonkast för de var alla tumma. Ingenstans hittade de något spår av Henry Jekyll, död eller levande. Poole stampade på stenplattorna i korridoren. Ja, men han måste ligga begravd här, sa han och lyssnade på ljudet. Ja, eller också har han flytt, sa Uttersson och gick bort för att undersöka dörren som vette ut mot bakgatan. Den var låst. Och strax intill hittade de nyckeln liggande på stenplattorna, redan fläckad av rost. Ja, men här, den här ser ju inte ut att ha använts på länge, sa Uttersson. Använts, sa Poole. Ser inte advokaten att den är trasig, som om någon skulle ha trampat på den? Jo visst, sa Uttersson, och brottytorna är rostiga de med. De såg skrämt på varann. Nej, men det här,
Det går över min fattningsförmåga, Paul, sa Utterson. Låt oss gå tillbaka till arbetsrummet. Tysta gick de upp för trappan igen och började med förskräckta sidoblickar på den döde att undersöka rummet mer noggrant. Olika stora högar av något vitt pulver låg uppvägda på glasarsätter på ett bord och tydde på att den olyckliga mannen blivit avbruten mitt i ett kemiskt experiment. Ja, det där är samma sorts pulver som jag alltid skaffar hem åt honom, sa Poole. Och i samma ögonblick kokade tekitteln över med ett fräsande ljud. De gick fram till spisen. På en hylla stod fullt med böcker. En av dem låg uppslagen och advokat Utterson såg till sin förvåning att det var ett religiöst verk som Dr. Jekyll flera gånger hade uttalat sin varma uppskattning av och som nu var fullklottrat med upprörande hädelser skrivna med hans egen handstil. Härnäst kom deras blickar att falla på den stora toalettspegeln. De såg in i dess djup med ofrivillig fasa. Den här spegeln har sett många underliga saker, viskade Poole. Ja, och jag undrar bara vad Jekyll kan ha haft för användning av den, sa Utterson. De gick fram till arbetsbordet. Överst i högen av prydligt ordnade papper låg ett stort kuvert som bar Uttersons namn, skrivet med doktorns handstil. Utterson bröt det och en mängd brevark föll ut på golvet. Bland dem fann han ett daterat meddelande, också det skrivet med Jekylls stil. Poole, skrek han till. Han har varit i livet idag, här, i detta rum. Han kan inte ha blivit undanröjd på så kort tid. Han måste fortfarande vara vid liv. Han måste ha flytt. Och i så fall, varför har han flytt och vart? Varför läser ni inte brevet, sa, undrade Poole. Ja, därför att jag är rädd för att göra det, sa Utterson. Han läste meddelandet och det löd. Min käre Utterson, när detta faller i dina händer har jag redan försvunnit. Under vilka omständigheter kan jag inte förutse. Men min intuition säger mig att slutet är nära och oundvikligt. Jag ber dig att först läsa den berättelse som Lanyon hotade att överlämna till dig. Och om du vill veta mer, också den bekännelse som har nedtecknats av din ovärdige och olycklige vän, Henry Jekyll. Utterson stoppade pappren på sig. Det här stannar oss emellan tills vidare, sa han till Poole. Klockan är 10 nu. Jag måste gå hem och läsa dokumenten i lugn och ro. Men jag ska vara tillbaka före midnatt och då kallar vi på polisen. Doktor Lanyons berättelse. Den 9 januari, idag för 4 dagar sedan, mottog jag med kvällsposten ett rekommenderat brev och kände på kuvertet igen min gamle kollega och studiekamrat Henry Jekylls handstil. Innehållet ökade min förvåning, för det löd så här. Käre Lanyon, du är en av mina äldsta vänner och fastän vi har tvistat emellanåt i vetenskapliga frågor kan jag inte påminna mig att vi någonsin har brustit i våra känslor för varandra. Det har väl inte gått en dag utan att jag har varit beredd att offra min ena hand för att hjälpa dig om du hade sagt. Jekyll, mitt liv, min heder, mitt förstånd, allt
beror på dig. Nu säger jag dig, Lenin. Mitt liv, min heder, mitt förstånd, allt vilar i dina händer. Om du sviker mig ikväll är jag förlorad. Ja, efter den här inledningen kunde du kanske förmoda att jag tänker be dig om något skamligt. Döm själv. Jag ber dig att uppskjuta alla andra plikter ikväll. Ja, till och med om du skulle bli kallad till den förstes sjukbädd. Jag ber dig, ta en droska och raka vägen till mitt hus. Pool, min förstbetjänt, har fått sina instruktioner. Du kommer att finna att han väntar på dig tillsammans med en låssmed. Därefter återstår för er att få upp dörren till mitt arbetsrum. Men du måste gå in ensam. Där öppnar du glasskåpet på vänster hand som är märkt med bokstaven E. Bryt upp dörren om den skulle vara låst och drar ut fjärde lådan uppifrån med hela innehållet orört. I mitt eländiga själstillstånd känner jag en sjuklig ängslan och vilseleda dig. Men även om jag har tagit fel på låda kan du känna igen den på dess innehåll. Några pulver, en liten glasflaska och en anteckningsbok. Den här lådan ber jag dig ta med tillbaka till Cavendish Square i exakt det skick den befinner sig. Ja, det är den första delen av tjänsten. Så till den andra. Om du ger dig iväg omedelbart för att utföra det här, borde du vara tillbaks långt före midnatt. Jag har tagit till den marginalen inte bara av rädsla för oförutsedda händelser utan också därför att en tidpunkt då dina tjänare har gått i sängs är att föredra för vad som återstår att göra. Vid midnatt, således, måste jag be dig att vara ensam i ditt arbetsrum. Att själv släppa in en man i huset som kommer att presentera sig i mitt namn och till honom överlämna lådan som du har fört med dig från mitt arbetsrum. Sen har du gjort vad på dig ankommer och förtjänar hela min tacksamhet. Om du insisterar på att få en förklaring kommer du 5 minuter senare att ha förstått att alla dessa åtgärder är av den största betydelse och att du, om du negligerar en enda av dem, kan komma och få min död eller förlusten av mitt förstånd på ditt samvete. Jag är övertygad om att du inte kommer att svika mig. Tänk på mig i den här stunden. Där jag vistas på en främmande plats och lider de ohyggligaste kval som någon mänsklig hjärna kan fatta. Ändå är jag väl medveten om att du kan befria mig från mina plågor i en handvändning. Bara du noggrant uppfyller mina önskemål. Hjälp mig, Lanyon, och rädda din vän H.J. P.S. Jag hade redan förseglat detta när jag greps av en ny förfäran. Det är möjligt att postgången sviker mig så att detta brev inte kommer dig till handa förrän imorgon bitti. I så fall, kära Lanyon, utför mitt ärende när det bäst passar dig under dagen. Och vänta ännu en gång min budbärare vid midnatt. Men då kan det redan vara för sent. Och om den natten går utan att någonting händer, då kan du vara övertygad om att du har sett Henry Jekyll för sista gången. Alltså efter att ha läst det här brevet var jag var övertygad om att min kollega hade blivit sinnessjuk. Men
Innan jag hade fått full klarhet i saken kände jag mig tvingad att göra som han bad. En vädjan avfattad i dessa ordalag kunde man inte nonchalera utan att ta på sig ett stort ansvar. Jag fick tag i en droska, for raka vägen till Jekylls hus. Betjänten väntade mig, han hade fått sina instruktioner i ett rekommenderat brev med samma post som jag och hade omedelbart sänt bud efter en låssmed och en grovsnickare. De bägge hantverkarna anlände medan vi ändå stod samtalade och vi gick i samlad tropp ut till dissektionssalen varifrån man bekvämaste vägen når Jekylls arbetsrum. Dörren var mycket motståndskraftig och låset förträffligt. Snickaren erkände att han skulle få en svår uppgift och komma att ställa till stor skadegörelse om han måste använda våld, och låssmeden, han var nära att förtvivla. Men den senare var en skicklig karl, och efter 2 timmars arbete stod dörren öppen. Glasskåpet som var märkt med bokstaven E var olåst. Jag tog ut lådan, lät fylla den med halm, slog in den i ett papper och återvände med den till Cavendish Square. Här fortsatte jag med att undersöka dess innehåll. Pulvren, de var väl förpackade, men ändå inte av farmaceutens förfarna hand, vilket kommer jag anta att det var av Jack Gulls egen tillverkning. Och när jag öppnade en av förpackningarna fann jag något som i mina ögon föreföll vara ett vanligt kristalliskt salt, vitt till färgen. Den lilla glasflaskan som jag sen ägnade min uppmärksamhet var ungefär halvfylld med en blodröd vätska av stickande lukt som tycktes innehålla fosfor och eter. Här hade jag en liten flaska med någon tinktur, en förpackning med något slags salt och en lista över en serie experiment som så ofta när det gäller Jekylls forskningar inte lett till något praktiskt resultat. Hur kunde dessa sakers närvaro i mitt hus har någon inverkan på vare sig min överspända kollegas liv, heder eller förstånd? Om hans budbärare kunde komma till ett ställe, varför kunde han då inte komma till ett annat? Och även om arrangemangen hade vissa fördelar, varför skulle jag behöva ta emot den här mannen i hemlighet? Och eftersom jag hade skickat mina tjänare i säng laddade jag en gammal revolver för säkerhets skull. 12-slaget hade knappast hunnit förklinga förrän jag hörde besökarens mycket försiktiga knackning på dörren. Jag gick själv och öppnade och såg en småväxt man kura in vid pelarna i entrén. Kommer ni från Dr. Jekyll, frågade jag. Han svarade ja, med en besvärad min. Och när jag bad honom stiga in följde han inte uppmaningen förrän han hade kastat en forskande blick över axeln ut i mörkret. En poliskonstapel närmade sig över torget på nära håll, och vid åsynen av honom tyckte jag det verkade som om min besökare fick mer bråttom att komma in. Och den här egendomliga omständigheten gjorde, måste jag erkänna, ett obehagligt intryck på mig. Och då jag följde honom in i det upplysta besöksrummet höll jag handen beredd kring revolvern. Nu hade jag i alla fall tillfälle att betrakta honom närmare. Jag hade aldrig sett honom förut, så mycket var helt klart. Han var som sagt småvuxen, och jag slogs dessutom av hans frånstötande ansiktsuttryck. Den märkvärdiga föreningen av mycket livlig muskelverksamhet och påfallande klen konstitution
och sist men inte minst av den egendomliga oroskänsla man erfor i hans närhet. Personen som hade väckt en vämjelseblandad nyfikenhet hos mig var klädd på ett sätt som skulle ha gjort en vanlig människa skrattretande. Hans kläder var nämligen, trots att de var av mycket fin konfektion, alldeles på tok för stora åt honom. Byxorna hängde kring benen på honom och var upprullade för att inte släpa i marken. Midjan på hans rock satt nedanför höfterna och kragen låg långt ute på axlarna. Och egendomligt nog verkar den här löjliga utstyrseln långt ifrån skrattretande på mig. Kanske beroende på att varelsen till sitt innersta väsen utstrålade något abnormt, vämjeligt. Och min besökare formligen brann av upphetsning. Har ni det? Nästan skrek han. Har ni det? Han var så otålig att han till och med tog mig i armen och gjorde en ansats och skakade mig. Jag sköt honom ifrån mig. Och jag kände hur blodet isades i mina ådror när han rörde vid mig. Hörrni, min bästa herre, sa jag, ni glömmer att jag ännu inte haft nöjet att göra er bekantskap. Varsågod, sitt. Och jag föregick själv med gott exempel. Jag satte mig i min stol och försökte uppträda som vid en vanlig konsultation. Ja, så gott det nu gick vid den sena timmen och med den avsky jag kände för min gäst. Jag ber om ursäkt, doktor Lanyon, svarade han nog så hövligt. Er anmärkning är mycket välgrundad. Min otålighet har fått min artighet att komma på skam. Jag kommer på begäran av er kollega, Dr. Henry Jekyll, i ett ärende av viss betydelse och jag trodde... Han tystnade och förde handen till strupen och jag kunde säga att han trots sitt behärskade sätt kämpade med ett annalkande hysteriskt utbrott. Jag trodde att en låda... Ja, den står där, sa jag och pekade på lådan som stod på golvet bakom ett bord, fortfarande inslagen i papper. Och han rusade framåt den, hejdade sig sen, tryckte handen mot hjärtat. Och jag kunde höra honom skära tänder av upphetsning. Och hans ansikte var så fasansfullt att se att jag blev orolig både för hans liv och för hans förstånd. Nej, men försök lugna er, sa jag. Han gav mig ett hemskt leende och med en min av misströstan slet han bort pappret och vid åsynen av innehållet gav han ifrån sig en hög suck. Ja, av en sån oerhörd lättnad att jag satt alldeles förstenad. Och i nästa ögonblick frågade han med en röst som redan var tämligen behärskad. Har ni ett mätglas? Ja, jag reste mig med en viss möda och gav honom vad han önskade. Han tackade mig, mätte upp några droppar av den röda tinkturen, tillsatte en av pulverförpackningarna. Blandningen som först hade en rödaktig färgton började allt eftersom kristallerna smälta att ljusna i färgen. Det bubblade och fräste hörbart och avgav svag rök. Plötsligt upphörde den att sjuda samtidigt som färgen förändrades till djup purpur för att sedan långsamt blekna till vattnigt grön. Min besökare, som skarpt hade iakttagit dessa förändringar, log nu, ställde ifrån sig glaset på bordet och vände sig mot mig med en forskande min. Och nu, sa han, vad resten ankommer. Vill ni vara förståndig,
Vill ni lyda ett råd? Vill ni låta mig ta det här glaset i handen och lämna ert hus utan vidare parlamenterande? Eller har nyfikenheten redan fått ett för starkt grepp om er? Tänk er för innan ni svarar. För jag ska göra som ni vill. Om ni så önskar ska jag lämna er. Lika klok som ni var när jag kom. Föredrar ni det andra alternativet, då kommer ett nytt, okänt fält inom vetenskapen och en ny väg till era makt att blottläggas inför era ögon. Nu! Omedelbart i det här rummet. Och ni ska få bevittna ett underverk som kommer ert tvivel på Satans existens att vackla. Ja, min herre, sa jag med ett spelat lugn som jag långt ifrån hade. Ni talar i gåtor, men jag har redan gjort allt för många oförklarliga, egendomliga tjänster för att jag inte skulle vilja veta hur det här slutar. I så fall, sa min gäst, du minns din ed, Lanyan. Vad som kommer att ske nu, det sker under vårt yrkes tystnadsplikt. Nu, du som har hånat dina övermän, se nu här! Han förde glaset till läpparna och drack en klunk. Sen skrek han, raglade, vacklade, grep tag i bordet och höll i sig med stirrande, blodsprängda ögon. Hans mun gapade vidöppen. Och medan jag såg på skedde en förvandling. Han tycktes svälla. Hans ansikte blev plötsligt blåsvart och dragen verkade upplösas, ändra form. Ja, i nästa ögonblick hade jag sprungit upp ur stolen och rusa mot väggen med armen lyftad framför ansiktet för att skydda mig från det fasansfulla undret. O Gud, skrek jag. O Gud, om och om igen, för där, framför mina ögon, stod blek och skakad och halvt avsvimmad, famlande framför sig med händerna som en man som har återvänt från de döda. Där stod Henry Jekyll. Ja, och vad han berättade för mig under den närmast följande timmen, det kan jag inte förmå mig att skriva ner. Jag blev sjuk av vad jag såg och hörde. Min tillvaro hade skakats i sina grundvalar. Sömnen sviker mig och den dödligaste ångest följer mig natt och dag. Jag känner att mina dagar är räknade och att jag kommer att dö tvivlande på mina egna sinnen. Vad beträffar den moraliska skändlighet som mannen avslöjade för mig, låt vara under tårar av ånger. Ja, det kan jag inte ens i tankarna uppehålla mig vid utan att känna den djupaste fasa. Jag vill bara säga dig en sak, Uttersson, och det är mer än tillräckligt. Varelsen som smög sig in i mitt hus den där natten var, enligt Jekylls egen bekännelse, känd under namnet Hyde
och efterspanad i varje vrå av landet som Sir Danvers Carews mördare. Hasty Lanyon. Doktor Jekylls fullständiga berättelse. Jag föddes till en stor förmögenhet och var dessutom mycket begåvad. Av naturen hade jag en flitig läggning och så upp till det goda och kloka bland mina medmänniskor. Man kunde således förmoda att jag hade alla förutsättningar för en lysande framtid. Ett av mina största fel var dock en viss otålig nöjeslystnad som skulle ha berett många andra människor glädje, men som jag hade svårt att förena med min strävan att upprätthålla en värdig attityd. Härav kom det sig att jag hemlighöll mina nöjen, så att jag vid mogen ålder redan var beroende av ett högt utvecklat dubbelliv. Det slumpade sig att mina vetenskapliga studier, som hade tagit en riktning åt det mystiska och transcendenta, ledde till ett resultat som kastade nytt ljus över den eviga striden mellan människans goda och onda jag. För var dag kom jag till allt klarare insikt om det faktum, nämligen att människan i själva verket inte är en, utan två. Jag intalar mig att om dessa bägge naturer bara kunde skiljas åt, så skulle livet befrias från allt som gjorde det outhärdligt att leva. Det var mänsklighetens förbannelse att dessa oförenliga naturer hade länkats vid varann. Hur skulle de då kunna skiljas åt? Så långt hade jag hunnit i mina grubblerier när, som jag redan har sagt, ett ljus från laboratoriebordet föll över problemet. Av flera skäl tänker jag inte fördjupa mig i den vetenskapliga delen av min bekännelse. Var det nog sagt att jag lyckades blanda ihop en drog så att en annan gestalt och ett annat ansikte kunde ta form. Jag tvekade länge innan jag omsatte min teori i praktiken. Jag visste mycket väl att jag riskerade livet. För en drog som hade så fullständigt inflytande över identiteten kunde vid minsta överdosering eller vid minsta missöde vid intagandet fullständigt utplåna det bräckliga hölje som jag med dess hjälp hade för avsikt att förvandla. Men frestelsen att göra en så sällsynt och underbar upptäckt kom mig till sist att övervinna min fruktan och sent en ödesdiger kväll blandade jag drogen, såg den bubbla ryka i glaset och när sjudningen hade upphört samlade jag allt mitt mod och tömde drycken. De mest sönderslitande smärtor infann sig. Jag kände ett malande i benstommen, ett dödligt äckel och en ångest som inte kan överträffas ens i födelse- eller dödsögonblicket. Sen började smärtorna hastigt avta och jag kom till mina sinnen igen som efter en svår sjukdom. Det fanns något sällsamt i mina förnimmelser, något obeskrivligt nytt och ljuvt. Jag kände mig yngre, lättare i kroppen
och i mitt inre erfor jag en känsla av djurisk hänsynslöshet. Jag visste redan vid första andetaget i det här nya livet att jag hade blivit ondare, tiofalt ondare, och att jag hade blivit en slav under min ursprungliga ondska. Och tanken styrkte och berusade mig som vin i det här ögonblicket. Jag sträckte ut mina händer, jublande över det nya i dessa känslor. Och när jag gjorde det märkte jag att min kropp hade blivit mindre. Det fanns ingen spegel i mitt rum vid det tillfället. Den som står bredvid mig medan jag skriver det här skaffar jag dit senare för att kunna studera förvandlingarna. Natten var redan långt liden, men då mitt tjänstefolk ännu sov djupt beslöt jag att våga mig bort till mitt sovrum i min nya skepnad. Jag gick över gården och jag tyckte mig känna hur stjärnorna med förundran blickade ner på den första varelsen av en art som de tidigare aldrig hade skådat. Jag smög genom korridorerna som en främling i mitt eget hus. Och när jag kom in i mitt rum, då fick jag för första gången se hur Edward Hyde såg ut. Han var mycket mindre än Henry Jekyll. Och jag förmodade att det hade sin förklaring i det faktum att mitt sämre jag var klenare utvecklat än det bättre som jag nyss hade lämnat. Liksom den enes ansikte utstrålade godhet stod ondskan tydligt och klart att läsa i den andres. Ondskan hade dessutom satt sin tydliga prägel på Edward Hydes kropp som gav ett intryck av deformitet och förfall. Jag har märkt att när jag uppträtt i Edward Hydes skepnad har ingen kunnat komma i närheten av mig utan att visa tydlig avsky. Det här har jag tagit som bevis på att alla människor, ja, som vi möter dem, är en blandning av gott och ont. Medan Edward Hyde däremot var den enda varelsen i mänsklighetens historia som var enbart ond. Jag stannar bara ett ögonblick framför spegeln. Det andra avgörande experimentet måste nu prövas. Det återstår ännu att se om jag hade förlorat min identitet och skulle bli tvungen att fly före dagningen från ett hus som inte längre var mitt. Jag skyndade tillbaka till mitt arbetsrum, blandade och drack drogen, genomled ännu en gång upplösningens alla kval och vaknade återigen med Henry Jekylls ansikte, gestalt och egenskaper. Den natten hade jag kommit till det ödesdigra vägskälet. Drogen hade ingen urskiljande verkan. Den var varken djävulsk eller gudomlig. Den sprängde bara bojorna som höll mina låga drifter fängslade. Och vid den tiden slumrade mitt bättre jag och ondskan inom mig. Den var snar att gripa sin chans. Resultatet, det blev Edward Hyde. Jag behövde bara tömma glaset för att lägga av den berömde doktorns kropp som man byter kappa och ikläda mig Edward Hydes. Ja, jag skrattade åt tanken och jag gjorde mina förberedelser med den mest noggranna omsorg. Jag köpte och möblerade huset i Soho, till vilket Hyde blev spårad av polisen och anställd som husförståndarinna, en skrupelfri människa som jag säkert visste kunde hålla tyst. Å andra sidan upplyste jag mina tjänare om att en viss Mr. Hyde
som jag beskrev för dem, skulle ha full frihet och bestämmande rätt i huset vid torget, och för att avvärja alla komplikationer kom jag själv på besök i min andra skepnad och gjorde mig känd i huset. Min nästa åtgärd var att upprätta det där testamentet som du hade så många invändningar mot, Utterson, så att jag, om någonting hände mig i Dr. Jekylls gestalt, skulle kunna ta min tillflykt till Edward Hydes utan att behöva lida någon ekonomisk förlust. Och med de här garantierna på alla håll ansåg jag mig kunna börja utnyttja de sällsamma privilegier som min situation gav mig. Jag behövde bara smita in genom laboratoriedörren. Jag behövde bara en sekund eller två för att blanda och svälja drogen som jag alltid hade stående till hands. Och vad Edward Hyde än hade gjort skulle han försvinna som imman på en spegel, och där i hans ställe skulle Henry Jekyll stå, en man som kunde skratta åt alla misstankar. Henry Jekyll förfärades ju ibland över Edward Hydes gärningar, men i det här säregna fallet gällde inga vanliga lagar, och det kom på ett farligt sätt och pröva och söva samvetet. Det var, när allt kommer omkring, Hyde och bara Hyde som var den skyldige. Jekyll hade inte blivit sämre. Han vaknade upp igen till alla sina goda egenskaper helt ofördärvad. Och i det fall där det var möjligt brukade han till och med skynda sig att gottgöra det onda som Hyde hade gjort, och på det sättet slumrade hans samvete. Vid ett tillfälle så råkade jag ut för en händelse som jag bara nämnde i förbegående eftersom den inte fick några följder. En grymhet som jag gjort mig skyldig till mot ett barn väckte en förbipasserandes vrede, och jag upptäckte häromdagen att denne man var din släkting, Richard Enfield. Uppmuntrad av barnets familj och en läkare krävde han mig på ett skadestånd, och Edward Hyde blev tvungen att föra hela sällskapet till laboratoriedörren och betala med en check utskriven i Henry Jekylls namn. Den erfarenheten kom mig att undanröja alla risker för framtiden genom att helt enkelt öppna ett särskilt konto åt Edward Hyde i en annan bank. Och sen jag genom att göra min handstil bakåtlutad hade försett min dubbelgångare med en egen namnteckning, trodde jag mig var utom räckhåll för ödet. Omkring 2 månader före mordet på Sir Danvers hade jag kommit hem fram på småtimmarna efter ett av mina äventyr, och vaknade nästa dag med en besynnerlig känsla. Jag låg nu och halvslumrade när jag i ett mer vaket ögonblick råkade kasta en blick på min hand. Ja, som du själv ofta har anmärkt, Utterson, var Henry Jekylls händer utpräglade läkarhänder till form och storlek. De var kraftiga, vita och välskapta. Men den halvknutna hand som jag i Londonmorgonens gula dagar så ligga på mitt täcke var liten, mager, knotig, mörk i huden och tätt bevuxen med svart hår. Det var Edward Hydes hand. Jag måste ha stirrat på den i nästan en halv minut, slagen som jag var av förvåning, innan skräcken vaknade i mig. Med ett språng var jag upp ur sängen, rusade fram till spegeln. Ja, alltså jag hade gått till sängs som Henry Jekyll och jag hade vaknat som Edward Hyde. Hur kunde detta förklaras? Och med en idling av fasa undrar jag vad jag skulle göra åt det. Morgonen var redan långt framskriden, tjänarna var uppstigna och alla mina kemikalier fanns i arbetsrummet.
Jag hade ju en lång väg att gå, ner för två trappor, ut genom bakdörren, över den öppna gården, genom diskussionssalen. Och hunnen så långt i tankarna blev jag stående helt skräckslagen. Att skyla ansiktet skulle inte vara någon konst. Men vad hade jag för nytta av det, när jag ändå inte kunde dölja min förändrade kroppsstorlek? Och så kom jag med en outsäglig lättnad ihåg att tjänarna ju redan var vana vid att se mitt andra jag komma och gå i huset. Så jag klädde mig snabbt, skyndade ut i laboratoriet och 10 minuter senare hade Dr. Jekyll återvänt i egen person och satt sig ner för att äta frukost. Denna oförklarliga händelse kom mig att fundera allvarligare än någonsin över följderna med min dubbeltillvaro. På sista tiden hade förefallt mig som om Edward Hydes kropp hade vuxit, blivit kraftigare. Och när jag bar hans gestalt tyckte jag mig känna hur blodet pulserade livligare i hans ådror. Om det här fick fortsätta länge till började jag frukta att balansen mellan mina bägge naturer skulle bli slutgiltigt rubbad, så att jag inte längre frivilligt kunde byta gestalt utan oåterkalligen måste förbli Edward Hyde. Jag förstår nu att jag måste välja mellan mina bägge existenser. Och jag valde att vara den äldre och missnöjde doktorn som var omgiven av vänner fylld av goda förutsatser och tog resolut farväl av friheten och de hemliga nöjerna som jag hade njutit av i Hydes förklädnad. Jag kanske gjorde valet med en viss reservation, för jag uppgav varken huset i Soho eller förstörde Edward Hydes kläder som fortfarande låg i beredskap i mitt arbetsrum. I 2 månader höll jag emellertid fast vid mitt beslut. Jag levde ett strängare liv än jag någonsin hade gjort och njöt av mitt rena samvete. Men med tiden blev det rena samvetet någonting naturligt, någonting alldagligt. Och jag började plågas av en obestämd ångest, längtan, som om Hyde kämpade för sin frihet. Och till sist i ett ögonblick av svaghet blandade jag ännu en gång den förvandlade drogen och drack den. Redan när jag tömde drycken blev jag medveten om en ännu vildare och ursinnigare lust att göra ont. Jag förmodar att det måste vara förklaringen till den våldsamma otålighet jag kände mens jag stod där och lyssnade till mitt olyckliga offers artigheter. För på ett ögonblick vaknade den rasande djävulen inom mig. I vild hänryckning misshandlade jag den försvarslösa kroppen och njöt av varje slag. Och det var inte förrän mitt vansinnesutbrott nådde sin kulmen och jag började bli trött som jag plötsligt greps av en isande skräck. Det var som om en dimma skingrades och jag flydde i panik från blottsplatsen. Du vet själv, Utterson, hur jag efter den här ohyggliga förbrytelsen strävade för att gottgöra mitt onda. Inte heller drömde jag om att någonsin återuppväcka Hyde. Bara tanken gjorde mig halvt vansinnig av förfäran. Men min dubbelnatur fortsatte att plåga mig så att jag till sist föll för frestelsen. Och som en vanlig hemlig syndare begick ett av mina snedsteg. Ja, allt har sin ände. Och den här eftergiften till mitt sämre jag rubbade slutgiltigt min själsliga balans. Det var en vacker, klar
januaridag. Marken var våt där isen hade smält undan. Himlen var molnfri och Regent's Park var full av fågelkvitter. Ljuvliga vårdofter. Jag satt i solen på en bänk när ett plötsligt illamående kom över mig. Och jag kände ett vidrigt äckel. Och jag drabbades av frostbrytningar. När jag kvicknade till igen började jag bli medveten om en förändring i hela mitt sinnelag. Jag kände mig järvare. Jag fnös åt alla faror. Och jag tyckte mig med ens har blivit löst från alla pliktens band. Jag såg ner. Kläderna hängde formlöst kring mina krympta lemmar. Och handen som låg på mitt knä var knotig, hårig. Jag hade återigen blivit Edward Hyde. Hela mänsklighetens villebråd. Jagad, hemlös. En efterspanad mördare med ett pris på sitt huvud. Mina medikamenter fanns i ett av glasskåpen i mitt arbetsrum. Hur skulle jag kunna få tag i dem? Laboratoriedörren hade jag själv låst och om jag försökte ta mig in den andra vägen genom huset skulle mina tjänare överlämna mig till galgen. Jag förstod att jag måste finna en annan lösning och kom att tänka på Dr. Lanyon. Men hur skulle jag kunna nå honom? Hur skulle jag i min frånstötande skepnad kunna ta kontakt med honom? Då kom jag ihåg att jag fortfarande hade ett gemensamt med mitt ursprungliga jag. Jag kunde ju fortfarande skriva med min egen handstil. Och med ens hade jag klart för mig hur jag skulle gå tillväga. Jag ordnade min klädsel så gott jag kunde, hejdade den passerande droska och körde till ett hotell på Portland Street. Där fick jag ett rum, ett ensamt rum, där jag skrev mina bägge brev, ett till Lanyon, ett till Poole, och för att vara säker på att de verkligen blev postade gav jag order om att de skulle rekommenderas. När det var gjort satt Edward Hyde hela dagen framför brasan i sitt rum och bet på naglarna, ensam med sin fruktan. Åt han även middag på rummet. Och så kyparen bävar för hans blick. Sen, när natten kom, satt han inkrupen längst in i hörnet i en täckt droska och körde omkring på stadens gator. Han, jag säger han, jag kan inte förmå mig att säga jag, det kan jag inte. Och när han till sist trodde att kusken började bli misstänksam betalade han droskan, tog risken att fortsätta till fots i sina alltför stora kläder som tilldrog sig nattvandrarnas uppmärksamhet. Han gick fort, jagad av fruktan och skräck som rasade inom honom. Han smög genom de minst trafikerade gatorna och räknade minuterna som återstod till midnatt. Och när jag återblev mig själv, då var jag hemma hos Lanyon. Och han satt där som i en dröm och fördömde mig. Och som i en dröm kom jag hem och gick till sängs. Morgonen därpå vaknade jag omtumlad och svag, men ändå vederkvickt. Efter frukosten gick jag makligt över gården och insöp med välbehag den kyliga luften när jag ännu en gång erfor de obeskrivliga känslor som brukade förebåda förvandlingen. Och jag hade knappt hunnit in i mitt arbetsrum förrän jag åter darrade och rös under Hydes lidelser. Och den här gången blev jag tvungen att ta dubbeldos för att återfå mitt rätta jag. Från den dagen tycktes det snart som om det bara var med största ansträngning under drogens omedelbara inverkan som jag kunde bibehålla Jekylls gestalt. När som helst under dagen och natten
kunde jag känna de varnande frostbrytningarna. Och vad mer var? Om jag sov eller bara dåsade till för ett ögonblick i min stol, vaknade jag alltid som Hyde. Hydes krafter tycktes växa i proportion till Jekylls avtynande. Hatet som nu skilde dem åt var ömsesidigt. För Jekylls del var det här hatet en livsinstinkt, medan Hydes hat mot Jekyll var av ett helt annat slag. Mitt straff kunde ha förlängts i åratal om inte den sista katastrofen hade inträffat, som slutgiltigt kommer att utestänga mig från mitt rätta jag. Mitt förråd av det erforderliga saltet, som aldrig hade blivit förnyat sedan det första experimentet, började ta slut. Jag skickade efter en ny sändning, blandade drogen, uppskjudningen följde och den första färgförändringen, men inte den andra. Jag drack drogen. Ingenting hände. Poole kan tala om för dig hur jag förgäves hade låtit genomsöka London, och jag är nu övertygad om att den första sändningen av saltet var oren och att det var den där okända föroreningen som gav drogen dess verkan. Ja. Närmare en vecka har gått. Och jag avslutar denna redogörelse under inverkan av den sista återstoden av det gamla pulvret. Om inte ett mirakel inträffar, är det alltså sista gången som Henry Jekyll kan tänka sina egna tankar eller se sitt eget ansikte i spegeln. Om en halvtimme, när jag återigen och för alltid ska bli den där hatade varelsen, då vet jag hur jag kommer att sitta och huttra och gråta i min stol med hörseln spänd till det yttersta, fortsätta och vandra fram och tillbaka i detta rum som nu är min sista tillflyktsort, och skräckslagen lyssna efter varje ljud. Kommer Hyde att dö på schavotten? Eller kommer han att få mod och dö för egen hand i sista ögonblick? Ja, det vet bara Gud. Själv känner jag mig likgiltig. För det här är min verkliga dödsstund. Och vad som kommer att ske angår en annan än mig själv. Och när jag nu lägger ifrån mig pennan för att försegla min bekännelse, gör jag därmed också slut på den olycklige Henry Jekylls liv.